en intressant mönstring av det svenska laget. Wolfgang mönstrar på Anna Magnusson på första sträckan, Mona Brorsson på den andra och Linn Persson på den tredje och Hanna Öberg på den fjärde. Och normalt så brukar ju Linn Persson köra den första sträckan. Vad tänker du om den här lilla rokaden som Wolfgang har gjort? Ja, men jag tror han tänker att Linn är i väldigt bra åkform. Hon är stark. Hon kan gå ut och göra det här jobbet väldigt bra själv. På tredje sträckan kan man ju hamna i luckor där man inte har någon rygg att ta. Anna som kanske behöver lite hjälp i farthållningen. Första sträckan perfekt. Hon kan lägga i rygg. Och ofta går det inte riktigt lika fort heller i början. Så jag tror att han slänger om på grund av det, men även testar lite inför VM. Om det är bara Linn som har kört första sträckan och kommer på VM, hon kanske blir sjuk. Då är det bra att någon annan har rutinen där också. Och vi har, jag tycker vi ska ha ganska stora förhoppningar på det svenska laget. Några av de här stora saknas vid Tozzi i italienska laget. Franziska Hildebrand som är en vass stafettåkare för Tyskland saknas. Vad tänker du om Sveriges chanser idag? De har ju varit tvåa en gång faktiskt i stafetten den här säsongen. Alltså på pappret ser det ju fantastiskt bra ut. Men jag tycker, alltså jag hoppas och tror att de är med och slåss om pallen idag. Det tror jag absolut. Och det är en stark avslutning på det svenska laget med Linn Persson och Hanna Öberg. Berätta lite grann vad du ser hos de här två. Ja, men de är ju i fantastiskt fin form. Linn var ju inte helt nöjd med loppet här i förrgår. Hon känner att det finns lite mer att ta i åkningen. Men vi såg ju i Overhof att hon har en fantastisk kapacitet nu. Och jag tror stafett, och vi vet ju att svenskarna höjer sig också. Och Hanna då? Hon har gjort väldigt fina resultat. Ja, men hon är ju i superform både mentalt och fysiskt. Hon säger själv, hon har sån självförtroende på vallen. Hon går in och bara liksom pangar ner. Och det är ju skönt att ha en sån tjej på sista sträckan. Så vi ser fram emot eftermiddagen här i Ropolling. Vi gör detsamma ifrån studion och kan följa det här skidskyttet klockan 14:30 här i Vintersjön. Det börjar sändningen redan på SVT Play några minuter.